Välkommen till stadskvarteret på Drottninghög. Här har vi Helsingborgs första co-living-boende. 12 personer hyr ett litet rum privat och så delar man på över 200 kvadratmeter. Nu ska vi åka upp och ta en titt. Häng med! Då står vi här i det gemensamma köket med matplats. De flesta co-living-boenden riktar sig till unga vuxna, men vi har valt att bredda den målgruppen. Så att vi välkomnar alla ensamboende oavsett ålder. Du ska tycka om att bo själv men vilja dela en del av din vardag med andra. Vad är det då man delar? Jo, kök där vi står nu och all köksutrustning till exempel. Här finns dubbel uppsättning av alla vitvaror och matplats för mellan 12 och 15 personer. Från köket kommer ut på en av två balkonger. Den här nere är utrustad med grill och matplatser. På den här våningen finns även en ateljé med till exempel staffli och instrument. Här finns även ett träningsrum med träningsredskap som hantlar, yogamattor och pingisbord. Och här på nedre plan finns även tvättstugan och ett gäst-WC. Boendet är uppdelat i två plan och på varje plan finns 6 privata rum och badrum. Jag tänkte vi skulle ta en titt där uppe, så häng med! Och här har vi då ett pantry där de som bor här uppe kan ta en snabb kopp te eller ett glas vatten för att slippa gå ner i köket. Och här uppe har vi också det gemensamma vardagsrummet och intill ligger det vi kallar för orangeriet där man kan sätta sig ner och slappna av, läsa en trevlig bok. Den totala månadskostnaden är mellan 6700 och 7500 kronor. Då ingår städning av alla gemensamma utrymmen inklusive badrum. Det ingår tv, internet, el, värme och vatten. Fullt möblerade gemensamma rum, inklusive tv och högtalare. Fullt utrustad kök, inklusive diskmaskiner och mikrovågsugnar. Enstaka förbrukningsvaror som till exempel diskmedel och handtvål. Även möjlighet att hyra övernattningslägenhet i vårt bostadsbestånd och möjlighet att boka gemensamhetslokal till reducerat pris. 3 personer delar på ett badrum. I badrummet har man sin egen privata förvaring, som till exempel ett badrumsskåp och en duschhylla. De privata rummen är mellan 11 och 15 kvadratmeter. Det här är ett av de minsta, är ungefär 11 kvadratmeter. Här finns en skjutdursgarderob, en liten kyl och plats för säng. Här finns också 4 rum med sovloft. Det ingår mycket, men det kan ju ändå vara bra att ha nära till service och kommunikationer. Här nere på Regimentsvägen finns just det. Här finns till exempel stora matbutiker, apotek, Systembolaget. Så det är bara att ta din säng och dina kläder och flytta in. Tack för tittarna!